För ett halvår sedan korsades våra vägar. Vi har startat Stockholm Makerspace, en förening med målet att öppna en verkstad där man kan jobba med olika projekt. Det kan vara sy, snickra, löda elektronik eller nästan vad som helst. Det finns sådana här ställen över hela världen. Det är både beprövat och uppskattat av många. Förutom att vara kul har det visat sig vara en grogrund för nya innovationer och företag. Vi kan jobba själva eller tillsammans och lära oss av varandra. Nu behöver vi en lokal för att komma vidare. Vi vill ha en lokal i centrala Stockholm, högst 10 minuter från centralen. 100-200 kvadratmeter där vi kan ha arbetsbord, verktyg, fräsar, symaskiner, 3D-skrivare och massa mer. Vi behöver nu pengar till den första hyrestiden för att kunna komma igång. Till det behöver vi din hjälp. Får vi in minst 40 000 så kommer vi satsa på att öppna kort in på det nya året. Hjälp till med pengar, tid eller annat så kan vi få till något riktigt bra.